Lotta Engberg och Mikael Sandström, utkörda av barnen, tvingas bo i förråd. När Lotta Engberg och Mikael Sandström gästar Stugdrömmar berättar de att barn och barnbarn tagit över deras landställe. Istället har paret fått flytta in i förrådet. Kärleken sprudlar mellan Lotta Engberg, 61, och kärleken doktor Mikael Sandström, 66. Idag är paret bosatta strax utanför Göteborg, men under somrarna och ledigheten landar de tillsammans ute på Mikaels vackra landställe på Flatholmen, i Bohuslän. Nu medverkar Lotta och Mikael i renoveringsprogrammet Stugdrömmar för att få ordning på sommarstället. Lotta Engberg och Mikael Sandström har blivit utkörda. I programmet berättar Mikael om historien bakom stugan. När jag var barn så sprang jag runt och lekte kull här med de andra barnen på ön och plötsligt så var det ett hus till salu. Då köpte mina föräldrar det och så påbörjade de ett bygge och jag har fortsatt det. Under åren har Mikael lagt ner sin kärlek i huset, som han idag delar med Lotta, barn och barnbarn. Däremot så har ju situationerna förändrats och Lotta har inkommit i mitt liv, så vi ser ju det här som vårt. Nu har ju vi då blivit utkörda, känns det nästan som, av barn och barnbarn till ett förråd som ligger där. Mikael Sandströms vision med Lotta, leva i här och nu. Det är just det förrådet som Mikael och Lotta nu vill ha hjälp med att renovera. Det är det som vi väldigt gärna vill ha hjälp med, jag har ju byggt det mesta själv så det ser ju ut därefter. Det betyder oerhört mycket för mig när man varit här och hållit i varenda plankbit och varenda spik i huset sedan 50 år tillbaka, säger Mikael och fortsätter. Med tanke på att jag jobbat så mycket och byggt så mycket, så skulle jag vilja ha en tid tillsammans med dig här på Flatholmen, där det inte är jobb. Utan en plats där man kan leva i här och nu.